personbästa var 73,900. Ska presentet komma upp och slå nytt personrekord. Tycker att det var inte bara du som var tårögd där, Gunilla. Jag tyckte mig ana en tår i Therese Nyshagens öga också. Vilken otrolig debut i Sverige och i mästerskapssammanhang för Nyshagen och Dante Veltino. Och det är också så att om hon är topp 10 nu på det här resultatet, det kommer hon vara. Då är hon klar på specialen. Mm. För det är bara 20 ekipar som återstår. Och så coolt att från det misstaget till tvåorna bara fokus och bara sätta resten. Och inte tappa fattningen. Här får vi se de tvåorna. Nu bara byta varje. Och det gör hästen ambitiös. Och så igen byter de varje. Rytter, vilket ekipage! Ja, otroligt roligt. Otroligt roligt att se dem i det här laget och att de fick kliva in här. Gamla Ullevi i Göteborg, hemma i Mångpustar. Hör ni, 74-4-1-4. Vi har ett personligt rekord. Ja, vad kul! Och gör det verkligen när det behövs. Ja, det var häftigt. 74-4-1-4 och en snygg liten poängrad där för svensk del när Patrik Kittel och Dude återstår. Mm. Ett härligt personbäst alltså av Nyshagen och Dante trots då den där missen. Och som ni hörde Anna Maria säga, Patrik Kittel återstår nu och han rider strax efter klockan 9. Och då kommer vi att sända i SVT 24, samma kanalplats som Barnkanalen. Så titta redan nu, SVT 24, så det är där vi avslutar den här sändningen. Patrik Kittel börjar rida för att vara exakt klockan 21:12. Men nu ska ni få träffa Therese Nyshagen också och höra vad hon då sa direkt efter att hon hade suttit av efter sin Grand Prix. Ja, alltså min första känsla är fasen, vad hände i tvåan? Han var lite övermotiverad där.